tiden. Tryck två gånger också så att det blir på grönt. Alltså. Sådär. Så att det lyser rött. Ja. Thank you.
Det är bra.
tror man ett varv kvar. Är det målgång? Nej, det är inte. Ja. Felix, har du? Sista valet. Sista valet. Vi startar precis. Jag tänkte vinka inte. Jag vill ha Sandberg. Jag vill ha Sandberg. Jag är på att fälla det. Jag vill ha det inne. Jag har problem. Ja, jag har också på det här. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju jävligt. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper. Det är ju så att vi gör det på papper.